några statements. Så om jag kör upp den så gick det inget bra. Men om jag kör upp den i, jag har massa konstigheter i min läsare. Om jag kör upp den så här går det nog bra. Så det ska gå bra för alla. Så här visas massa källor och det här är liksom långt ifrån färdigt och allting. Men då finns det Boktryckargården, det är väl där den låg förut, Kryddkram här, de koordinaterna. Jag börjar lägga in dubbla koordinater så ju mer jag lägger in det så svårare blir det ju att hålla reda på allting. Så här kan vi se olika källor och går man ut hit då så kan vi se att i boken Batil så är Upplands runskrift 419-1871 med. Så går vi och tittar på den. Så och där, runstenar har jag gjort lite mer kärlek på. Jag skrev en artikel och pratade borta i USA då. Och där står det Describe by source. Så där säger jag att boken Bautil säger på sida 194. Och det är nummer 688. Och den heter B688 kallar jag den. Och så här såg den ut, den stenen som idag finns på Skansen. Den här. Och det intressanta här är ju då att det här gjordes 1750. Och de har då ett unikt nummer för alla stenar. Det var ju väl de smartaste människorna som höll på med runstenar på den tiden. Och då kom man på då att det går inte att säga att det här är den stenen som är i korsning 48. Bababab. De hade väl inte koordinater ens på den tiden. Så då kallar de nummer. Och de här numren fungerar ju fortfarande. Så det här är Bautil 688. Och går vi bort och tittar då i... nu kör jag på väldigt konstigt språk. Då gör vi så här. Här, Litteraturbanken, då har ju de skannat in en serie. Och då på sidan 342 så ska de ha den här 352. Och den heter då Bautil 688. Så här har de hittat på en ny nummerserie och det är Södermanland, så jag tror den heter SÖ 352. Så vi har ju det numret här nere någonstans. Där, SÖ 352. Det är alltså den samnordiska någonting då. Ja. Och sen så har, tycker jag tyvärr, lite geggat ihop K-samsök då. Att här har vi, om det är på vår sida är det fel eller inte. Här har de gjort en ny grej nu som ligger i K-samsök, men det blir helt fel hos oss. Det här är alltså då att Uppsala universitet har det här rundatabas, det där numret. Och vi skulle hellre vilja ha det som en egenskap, säger jag. Försökte argumentera för det, men då kom det några från RAÄ som jag tycker har fel. Som sa bla bla bla, nej nej. Så här har de ju gjort det som är att, och här har de ju också gjort det snygga att de har var den fanns och var den finns nu. Och så vidare. Så då kan man ju vandra bort dit, men det blir för långt bort. Tycker jag. Nu är jag icke inloggad, varför vet jag inte. Och då kan jag göra beskriven på URL. Så då lägger jag in den här hårdkodat. Det blir lite geggigt i världen, men det blir ju så när man inte kan prata med alla och det där vart inte rätt. För det var bara slutklämmen. Så. Och här har vi då alltså inskriptionen och det är någon som har lagt in det. Det är ju trevligt. Och då kommer den ifrån er. Och då är frågan, är den inskriptionen den samma som finns i den här. Och den samma som finns i den här. Och här ser, uppfattar jag som inte kan det här att de är lite mera. Här har de till och med översatt den till engelska, va? Och då funkar vår värld så att här har vi då runinskriptionen. Då säger vi att vi lägger in en till, så vi har ett fält här som är... Så då kan jag lägga den på engelska och så har vi jättetur, Old West Norse. Vet knappt vad det är om jag ska vara ärlig.
Det visste inte han heller. Så vi stödjer ju massor med språk. Men när man börjar komma till runor, då är det ju lite, då är vi ute och cyklar lite. I alla fall jag. Där har vi Rundi, vad är det då? Är det runor? Någon rur. Ja, nej, det här är helt utanför min kompetens, det också. Och det här skulle jag ju då vilja göra så att jag säger att det här, helst skulle jag vilja ha haft en egenskap som sagt, att det här, källan till det är rundatabasen. Och nu blir det så att jag lägger till med varför vi fick inte igenom att skapa ett en egenskap då. Så lägger jag till den där. Så kan man väl lägga på en titel kanske. Och här har de då valt att kalla den SE352. Och det här borde ju då rent teoretiskt bara vara om kopiera med datamaskiner så att alla får samma, va? Och där ska ju RAE vara det som är auktoriteten. Tänkte titta här, jag har en plugin som är lite trevlig, den. Då går den och läser, men det var inte så trevligt som jag hade hoppats på. Måste göra den utan det här. Ja, där kom det. Då, ibland så har jag lagt in så man kan hoppa till deras API. Så skulle vi kunna se hur de har beskrivit sitt data i... Nej, det har de inte gjort. För ett... Och det här är ju också en jobbigt, va? Liksom att man måste lära sig hur saker och ting är kopplade. Va? Så går vi bort till det här som är litteraturbanken, så har de ett jättesnyggt API. Och har vi tur nu så finns den här gubben i Wikidata. Och finns den i Wikidata så finns det koppling till andra egenskaper. Då. Så då kan jag använda min plugin som jag bara laddar ner och då ska den hitta posten i Wikidata och det gjorde den. Och då hittar jag vad Erik Brahe har för egenskaper i Wikidata. Så han finns i Svensk Biografisk Lexikon på porträttarkivet. Så det här, till exempel om jag klickar på den, då går jag till API. Det här har jag lagt upp kopplingen om. Så att då går jag till API för den här personen i Svensk Porträttarkiv som är det här... hobbymänniskorna som har gjort. Jättebra är det, men... Och går vi och tittar på litteraturbanken så har jag nog två reffar där också. Då är den där som går till hur de beskriver i sitt API. Bästa mönstret tycker jag är att man bara skriver .json så får man det som ett API. Men nu får jag vad de har skrivit ut. Så de kallar sin gubbe Brahe. De säger att det är en gubbe. De säger att de har hämtat från vilken data var han är född. På fel sätt tycker jag. De skulle ha hämtat det med ett Q, eller skulle ha haft med Q-numret här också. Och samma med döden då. Om vi går och hittar på ett nytt namn på det där, vilket vi tror inte kommer göra så bra. Här har de hämtat från oss också vilken Svensk Biografisk Lexikon artikel är. Och där står Q-numret och där står den. Och sen står också var bilden. De kanske har tagit en bild också på honom. Ja, nej, det har de inte gjort. Jag tror deras redaktör får. Så det som står här ute, det är inte, tror jag, eller jag nästan vet, för jag såg att vi hade fel och då var det fel hos dem också. Att det här är hämtat, eftersom vi går in och lägger till att Erik Brahe är Brahe E i litteraturbanken. Genom vi på här nere så kan de gå och hämta våran Brahe E. Vem är det hos er? Så.
Så vi har ju de här kopplingarna då. Så de går hit och hämtar och sen får de då gratis. Och det är så här kulturarvet skulle växa med varandra. Att vi hjälper varandra. Att Svensk Biografisk Lexikon har ju tyvärr... De skriver bara text. Det går ju knappt att använda. Jag fuskar nu och försöker gå igenom alla deras profiler. För att se om vi har alla. Men det är ju ett gissande. För det, är ju, det här är ju också familjer va. Så det är lite grejer. Så för att hålla litteraturbanken fas med oss. Då kör jag det här skriptet då. Så då finns det, som jag sa, bra API hos dem. Jag kör på och så går jag och säger get authors. Så får jag ut alla deras författare. Så kör jag den nu. Så sker det här hämtningen då. Sen har jag... så det vi kan se är... att 77% av alla deras gubbar har vi i Wikidata. Sen har de lite så här gubbar okänd. Vad jag försöker göra, och det sitter jag för hand, vilket är kanske lite onödigt ambitiöst, det är att jag försöker lägga upp dem hos oss. Men då tar jag bara dem där de har sagt att den här personen också finns i Libris. Så om vi tar Emil Runfelt här, då är det alltså den gubben i Libris. Han finns nog inte hos oss, det brukar dyka upp här. Så då, om jag skapar en ny gubbe, jag kan nog skapa en, jag tror nästan jag börjar skapa någonting här. Det var inget bra. Jag gjorde en kopia på saker och ting här. Så det var... Så det här är han. Och då går vi bort och kollar vad Libri säger. Ofta har de en trevlig liten... rad här som de har skrivit, men de har inte gjort det som bra data va. Det är väl liksom det som är så tråkigt att de lever lite fortfarande i med sina Albertina och där har vi väl Emil. De lever fortfarande lite med sina kortsystem och de är inte snabba att byta ut dem om ni frågar mig. Så nu har vi Emil här. Då lägger jag upp honom som en gubbe och han är redaktör. Går vi ut också en nytt och skriver på. Puff. Och sen så får jag gå in här och ändra att det här var ett miss jag gjorde. Så då säger jag att det är man. Sverige. Har vi födelsedag på honom? Född 1859. Oftast kan jag hitta då i Runeberg och andra grejer. Men det är ju ett bökande som... ta lite tid. Vad vi har mer som är jättesnyggt. Det finns en kille som heter Magnus Manske. Så nu, det där är fel för den här andra kvinnan som jag gjorde dubbel. Och sen har vi väl litteraturbanken på honom nu då. Så då får jag den här kopplingen och nästa gång jag kollar så säger de att ja, men du har redan den där gubben. Så då kommer inte den med på den listan som jag går igenom nu för hand. Men jag går igenom listan och lägger till och letar och har med. Och nu ska vi se, nu har vi både den och den. Men då har vi en kille som har, jag tror nästan skrev hela Wikidata på sin fritid. Han trodde jag, här kan man klicka. Då går den bort och kollar i VIAF och där kom den. Så då hittar han att det här är VIAF, den personen, det är den Libris och den ISNI. Nu verkar det här ha ballat ur lite, att det blir fel på några. Vi kan titta vad som kom över. Den kom inte över VIAF, för då har jag den där, så lägger jag in den. Så då får vi kopplingen till VIAF som är auktoritetsdatabasen borta i Amerika. Det är OCLC som kör den. Jag har varit där och konsultat en gång för 1000 år sedan. Nu ska vi se, sen tar vi den även in här i ISNI. Normalt är det, ska det bara flyga över, men det gör det inte.
Och sen i det här fallet då, när jag ska försöka hitta, då är ett projekt som en kille har gjort som heter Runeberg, brukar skannat in alla författare och så vidare, va. Det här författarlexikonet här till exempel då, det kan han ju finnas med. Det gjorde han inte. Nu söker jag hela det, Runeberg, och då heter vi Emil Runefelt, och så har jag glömt bort. Han var född 1859. Nej, han verkar inte finnas med. Så då springer jag runt lite grann och kollar på andra ställen för att se om jag hittar någon källa. Annars blir det ju utan källa. Och det är det som är det snygga med Wikivärlden, eller Wikidatavärlden, att du kan ha flera påståenden som är motstridiga och sådana olika källor. Det är inte så projektet tänktes göras. Men det har väl glömts bort lite. Ja, men det var om källor i Wikidata om Skansen.